men och vad innebär det då? Vad finns det för... För att kaffe hjälpen. Hur många får det? Tre. Vi måste nu gratulera motståndaren. Tack för god match. Det var det. Ja, det var jag. Jag vann. Han var tjej vann. Nej, pappa vann ju. Nej, jag vann. Tack för god match. Lutot.